Grekland! Det är inte slit. Trevligt. Inte full längre. Nej. Vi måste göra nytt vin. Bra idé. Ja, jag kände det dags för en offring innan vi gör det nya vinet. Ja, för om vi inte offrar din stora Dionysos så blir fan vinet äckligt. Ja, vem kör ska offras? Det kör vi sten, sax, påse på. Sten, sax, påse. Det blir min tjur då. Det var min bra tur. De förtjänade sitt vin. En av de lite större grekiska gudarna var havsguden Poseidon. Det är jag som är Poseidon och jag är bra för att jag har jordbävningar. Är det som ditt fritidsintresse då typ? Nej, det gör jag bara när jag är arg. Vad gör du när du är glad då? Jag brukar spendera den mesta av tiden här i mitt eget privata hav. Med min söta delfin. Han är som min högra hand, antar jag. Ja, affär. Han vill simma, han vill alltid vilja simma. Så det är lika bra att släppa igen samtidigt. Så. För några år sedan blev jag och min delfin kompisar avmålade av en känd konstnär. Jag har även min tredje med där i den tavlan, men den har ställt in i skåp där inne, den är väldigt värdefull, så den kan vi inte ha här i. Solen håller på att gå ner och jag har en offring att ta hand om, det hade jag glömt. Ja, vad är det de offrar till dig då? Ja, det är hästar. Ja, det är min favorit. Asså? Vad har du dem till då? Nej, jag bara gillar hästar. Jaha. Jag samlar på dem. Har en hel värld ute i stället. Tackar jag så mycket. Vi måste ta över någonting. Vi måste vinna. Vi tar över Grekland. Grekland. Vad tycker du? Nu tar vi Grekland! Nu när vi har tagit över Grekland här så har vi bestämt oss för att döpa om alla gudarna. Och det gäller er två också. Så, ja. Poseidon, från och med denna dag så kallas du Neptunus. Ja, Dionysos, nu är det så att jag har dåligt fantasi idag och dåligt tålamod, så du blir bara Dionysos. Nöjd med det. Så blir det mäktigaste folket i hela jorden. Vi tar över fler länder. Mm, ja. Den dystraste stämning det hade med slavar. Alltid jobb. Jag måste leva upp stämningen lite mer. Jag vet, jag kan berätta en historia. Ja, men vad ska den handla om då? Kom hit allesammans, jag har någonting att berätta. En gång för länge sedan så red Maria och hennes man Josef till ett stall på en åsna där de fick en son, Jesus. Det var tre gubbar som gick i öknen och de kände på sig att Jesus var ett speciellt barn. Det visade sig att Jesus var en speciell kille när han växte upp och han räddade hela världen. Men så fanns det någon som gillade han, så hans liv slutade på ett kors. Åh nej! Jag hoppas att Jesus kommer hit och befriar oss slavar från slitet. Jag måste berätta det här för hela världen. Jesus har kommit hit för att beskydda oss alla. Ja, han kommer ändå och rädda alla slavarna. Han kommer göra allt bra. De
De sviker de romerska gudarna. Det här måste få ett slut. Härmed förbjuder jag kristendomen. Då vägrar vi arbeta. Behöver ju slavarna till arbetet. Ja, kristendomen är tillåten igen. Det får vara så. Ja. Till slut blev kristendomen så stor att den tog över de gamla romerska gudarna. Det är gott att vara gud. Man är kinglig alltså. Detta är en av mina bockar som drar vagnen. Detta är fan grisnejer. Den andra är veterinären. Duktig. Det här är mina hammare. Och alla heter Mjölner såklart. Och detta, det är min favorit. Det är bra skrut i den. Och jag blixtrar när jag är sur. Ingen jävla kvällspåstein! Kristendomen här! Ge mig er! Ingen är hemma! Men jag vill inget ont! Jag kommer vara med förbättring! Jag kommer till hit för att jag vill att ni ska bli kristna. Kristendomen är väldigt bra. Gud hjälper oss alla. Hjälp en Jose, Maria, Josef, Kosta, Dopat, Hasjonia, Flin, Jesus, Lärlingar, Bibeln, Tidtjänst, Åsna, Håre, Makarstöd, Signelse, Åsrupp, Efter, Herre, Påverkar, Jesus, Kristall, Sannolik. De kristna verkar vara några tråkiga typer. Potter på som någon jävla kakadia. De helt oväsentliga saker. Jag pallar inte. Ni får gå härifrån. Du måste förintas! Vi vill inte ha någon kristendom här! Ja, men vi kristar utom ni. Jag flyger av i tur! Tänk att det var förr i tiden. Allt var ju skitkonstigt då. Ja, tänka sig att världen har funnits så länge. Folk betedde sig som barbarer. Ja, det är tur att vi inte levde på den tiden. Ja,